4th of July är ju traditionellt den amerikanska nationaldagen. I år firas den här i Helsingfors redan den 16 juni. Vädret skulle ju säkert kunna vara lite bättre för sådana festligheter, men häng med i alla fall så ska vi se vilka gäster som finns på plats. The tragic events of Orlando has touched everyone in Europe, everyone here in Finland as well. What are your thoughts about the happening and what happened in Orlando? Well, if you look over here to your right, you will see that our flag is flying at half-mast today. It's a gesture of respect for the victims of this heinous act of terror and of hate. It brings to mind the fact that this year in particular has seen a tragic succession of such events in Charleston, in Paris, in Brussels, in San Bernardino and elsewhere, and men and women of goodwill have to reaffirm their commitment to finding ways of eradicating this curse and of minimizing the damage that can be inflicted by persons filled with such hatred and unreason. Stefan Lindfors, hur har din sommar börjat? Som alla andra somrar och vårar och höstar, det är liksom, man gör sina jobb och umgås lite med barnen och sånt. Har du mycket don i sommar? Ja, det har jag. Jag ska bara få en båt färdig här nu först av allt. Berätta lite om det projektet. Nej, jag får inte berätta så mycket ännu, men det är båt för en stor nordisk båttillverkare. Och jag har ju varit på sjön hela mitt liv, så det är stor ära att nu få se vad jag kan göra med mina erfarenheter som formgivare i det projektet. Så att när får vi ta del, publiken, stora publiken, ta del av det resultatet? Det får ni fråga styrelsen och de nya ägarna, och det tror jag inte händer för i höst. Men att det där, det här är nature of the business. De flesta saker är lite så där semi-hemliga tills de är lanserade, men att det där, ett mycket roligt projekt har det varit. Lenny Tairisto, hur har din sommar börjat? No, det har börjat bra. Jag jobbar hela sommaren. Jag skriver en ny bok som kommer ut nästa år då Finland fyller 100 år. Och till äran av det. Och det, hela sommaren går med att skriva. Men det är bra. Det jag tycker om att jobba. Vad kommer boken att handla om? Ja, det handlar Finland under 100 år. Alltså, boken heter Elämäni ja isänmaani. Och sen fortsätter 100 vuotta omin silmin.